vilka kör. Right, på dig själv, sagt för att mitt. Oj, oj. Järnan. Det kör. Är det Salt and Pepper då? Sjunger bra de här amerikanska tjejerna. En våg, en våg. Ja, tjejer. Oj. Vad är det för någonting som jag är då? Okej. Det vet ju alla tusen i vårt avlånga land. Jag diskar och jag tvättar och såger. Jag berättar och tänder cigaretter utan att fumla. Jag kan laga mat och städa och ta vara på min sjuka fru när hon varit ut med tanterna och rumla. Så jag så just till tanten och sen krossar jag Atlanten för att visa dem vad jag kallar denna varianten. En man som är redlig, som aldrig ens är tetig fast en kärringen är gnetig. En sån man borde de ju vilja ha. Alla goa kvinnor som finns i USA. Och jajamensan, de föll som furor i en hård orkan. Och deras män blev sura när de såg grabben hela dagen. Frank Robertson var kungen, han var bättre än bra. Ni hör vad tjejen säger om mig i USA. Damer, från städeskor till sångerskor, landsortsbor och storstadsbor. Alla gav de mig amor och tungkyssar och kramar. Lewinsky hette en fet tant. Hon tyckte jag var så galant. Och hon var skum den jäntan. Kalla mig för presidenten. Men jag drog vidare och krossade jätten och krossade några fler. Jag träffade förresten Cher och hon visade skätten. Den var helt okej, om man säger så. Få köpar, vill ni ha det bra? Ta flyget bort till USA. Och här var jäntorna där så. Oj, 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 oj.